Jag är tillbaka här och nu har jag med mig Joel Schwartz. Välkommen hit! Tack, du har inte varit bra. här förut va? Nej. Då är extra varmt välkommen hit. Ja, tack så mycket. Eh, från Uddevall ungefär va? Bor i ja, och från Stockholm. Dalsland. Från Dalsland, och ännu ja. bättre. <laughs> och, och Du jobbar med skola, utbildning? Jag jobbar med kristen skola, utbildning och ledningsfrågor kring kristen skola. Härligt. Och så predikar du. Väldigt och massa ja ibland i alla fall. <laughs> <här> Va, när du berättar om Jesus och predikar, vad är det som griper dig an mest i ditt hjärta? Oj. Nej, men alltså, det, är nog, det är nog att Gud är, alltså Guds hjärta, ja. tror jag. Liksom, och, och, och det är ju både att Gud är god, mm. men också att Gud har, ha, ha, har sån kärlek för människor. Ja. Um, och så, så att, ja, det Underbart. tror jag. Ja. Hur... Har du alltid varit kristen? Eller har du liksom, hur din resa med Jesus? Hur alltså har det jag, jag växte upp i en kristen familj. Um, och sådär, så jag gick ju på söndagsskolan och allt det där. All right. liksom, och jag, hur var det som barn? Liksom, Greppade du allt? Var du med på noterna? Liksom, eller? Nej, men jag vet att jag låg hemma. Jag låg hemma. Liksom, mm. kanske var 5-6. Um, man pappade pappa hade nattat mig och jag låg där och så provade jag att svära. Liksom. <laughs> All right. Så att, ja, så att, det hemliga huset som man natten? Ja, men lite så. Men, men annars så, så... Alltså Gud var självklar för mig. Mm. Men, men det dröjde ända tills jag var nio innan jag liksom fattade beslut att jag vill följa Jesus mm. så jag ska göra det. Mm. Så att, och vad, hur kom det an liksom, att du fattade beslut? Du har ändå växt upp i tro och sådär och ja. prövar och svär, så liksom, det, det är ändå liksom, du... Det här med Jesus verkar vara naturligt för dig, men sen då när det är nio så då händer någonting ändå? Ja men det gör det och, och det var ju mitt första läger som jag var på som nioåring. Det var ju väldigt stort att yeah. komma liksom alla de här som alltså, mycket större än mig. <laughs> och eh, och, så där. och läger är ju en sån här tillfälle som, mm. som för många blir en, ett tillfälle för avgörande. Mm. Och, och för mig så budskapet som var på lägret, det, det talade till mitt hjärta. Mm. Um, men jag var för feg för att gå fram, för det var yeah. ingen av mina kompisar som... Yeah. som, som de bjöd fram till förbön och till frälsningsinbjudan, ja. men eftersom alla andra liksom killar bara satt still, ja, så, ja, gammal så satt jag bort. också still. Ja. Liksom, så här, va? Um, men det var också ett speciellt läge för min faster, mm. som faktiskt, vi firade hennes 70-årsdag här bara för, okay. för en vecka sedan. Mm. Um, hon var med om en jättesvår olycka, hon var på, på Öland med min farmor och farfar mm. och i en korsning så blir hon påkörd av en, en nattonykter person, rattonykter person mm. och uh, hon svävar mellan liv och död. Och och så vidare. Så att och det får du höra när du är på läger? När jag får höra när jag på läger och hon är ju en av dem som har brukar varit på läger en del så alla mm. känner ju henne, vi ber för henne och så mm. vidare. Och jag upplever nog också liksom att Gud använder det för att på något sätt äh, att jag ska börja be till honom ja. om du förstår för den här situationen. Det blir allvar på riktigt. Ja. Jag kommer så väl ihåg hur liksom, jag uttryckte det, det är min faster som vi ber för. Liksom. Mm, just det. Ja. Men sen då så, så hände, det hände ju liksom ingenting, att jag tog några steg på lägret. Men sen då så när jag kommer hem och sitter på toaletten. <laughs> det är så. En helig plats. Sen <laughs> får man möjlighet att tänka lite i fred. Ja. Så, så vet jag att då sa jag till Jesus, Jesus, jag vill följa dig. Mm. Och så när jag kom ut från toaletten så gick jag till mamma och sa nu, nu liksom har jag beslutat mig för att jag ska följa Jesus. Wow. Och så på den vägen är det. På den vägen är det. Ja, men... På heligaste ställena i huset, där skedde det. Ja, men ingen plats är obetydlig. <laughs> men då beslutade du för att följa Jesus. Ja. Och hur har det sett ut för dig sen? Jo men alltså jag, jag kan uppleva att mellan 9 och 12 sen. Då. Ja. Det händer inte så mycket men när jag börjar bli runt 12 så, så börjar Gud och verka väldigt mycket i mm. mitt liv och jag vet ju hemma, eh, det är något lov, jag tror det är något ja. på skolan och så vidare. Liksom och, och där någonstans i ett samtal med mamma så beslutar jag mig att jag vill bli döpt. Och okay. Jag ber att min farfar som då är i pingstförsamlingen mm. där ska få, få döpa mig. Och, så att vi, vi har dopt där med, med flera stycken. Mm. Och, och sen börjar det liksom hända saker. Jag minns eh, speciellt liksom hur Gud jobbar väldigt mycket med mitt hjärta yeah. mellan liksom, sexan och jag börjar högstadiet. Yeah. Och hur eh, det börjar hända saker. Gud börjar tala till mig. Liksom. Gud börjar tala till dig? Ja, men det började han göra. Yeah. Och Ja, har... På toaletten också? Då, eller? <laughs> ja, men, ja, men det gör han väl. Ehm, nej, men framförallt när jag börjar läsa Bibeln så upplever yeah. jag hur, hur Gud talar direkt till mig. Mm. Det finns inte alla verser som talar direkt till mm. mig, men vissa grejer bara slår till. Liksom. Jag vet, jag bara vet att det är Gud som mm. talar. Hur många vet... upplever liksom hur Guds ord, det är inte bara en text, men det, bara, det lyser in i mitt hjärta på något sätt. Ja. Och jag, liksom, så att, och, och sen då så börjar jag i sjuan. Det är en ny klass. Jag känner ingen. och liksom, Jag har inte sagt till någon att jag är kristen. Mm. Och så får Jag får riktigt dåligt samvete för att jag har liksom varit feg och liksom mm. inte delat evangeliet mm. med, med klassen. Så Jag ber Gud, Men, Gud ge mig en chans. och yeah. så kommer religionskunskapen. och så handlar det om gamla och nya testamentet. och grejer. Och så där. Så yeah. Varför kan du allt det här? <laughs> Då fick jag ju berätta att jag var kristen. Just det. Och, och någonting hände där i den omvändelsen mm. att jag valde liksom att... Jesus, jag vill inte skämmas för dig. Mm. Yeah. Och när jag tog det steget sen så, så blev jag jättefrimodig. Wow. Så att... men alla visste ju mm. att jag var troende på den skolan. Yeah. <laughs> så var det ju. Så att jag vittnade ju för allt som rörde sig. Okej, okay. ja, du sorry. var en modig tonåring alltså? Ja, men det blev ju så. Mm. Och sen är du en Ja, det gjorde jag. När du var hur gammal då? Ja, men jag var en 13-14. 13-14? Mm. Hur, hur kändes det för dig? Vad, vad var det som hände då? Ja, men alltså, det var inte så speciellt liksom. Det var någonting som växte fram i, i och med att jag hade många gudsmöten. Mm. Och, um, men det är en period när Gud började tala mycket till mig som mm. vi har varit inne på. Jag vet till exempel så sitter jag i nian och har sista tentan eller provet då, i biologi. Yep. Och, Svårt ämne. Ja. Det frågar mig i alla fall. Och så bara liksom, när jag är mitt i provet så bara hör en helgande säga till mig, gör om den där frågan. <laughs> då visar det sig att jag bara svarar på halva frågan, right. och inte på hela frågan. Mm. Och så vet jag, så var jag på, jag på ett riktigt vanilistiskt möte mm. Och så hör jag hur den helige säger till mig, säg åt den här kvinnan att ta av sig skorna. Mm. Och jag, bara, jag kämpar en halvtimme med att lyda. Och till sist så bara går jag fram och säger till honom, henne så här att jag menar uppleva Gud säger att du ska ta av dig skorna. Och, eh, och då visar det sig ju att, att hon har ont i tån. Mm. Och Hon har varit med i lovsången och kände inte att hon kunde stå barfota på scenen i kyrkan. Okay. Så hon har stått och plågat sig liksom hela Åh. gudstjänsten. <laughs> och så får Gud säga genom dig, ta henne i skolan, det är okej. Okay. Ja. Åh, fint. Så, så det är, ja, är en här... Det är. Ja, mm. Amen. Men, men, men... Den heligande, att mm. höra gudstjänsten. Vem är den heligande skulle du säga? Men helige är, mm. är, är ju en vän. Men Heligande Ande är ju också... Han är ju helig, mm. det, det hörs ju på namnet. Ja, ja. Men han är ju också en person som jag pratar med hela mm. tiden. och Inte för att jag hela tiden hör honom svara på det jag säger, mm. men jag uppfattar ju regelbundet hur han talar till mig, så att säga. Mm. Också på olika sätt. Så, att, så att han är min medvandrare, ska jag nog kanske vilja kalla det. Hur, hur tar man emot en helig Ande då? Jag känner så här, att jag har inte en helige Ande. Mm. Jag vet inte helt vem han är. Hur, hur ska jag göra? Vad ska jag göra då för att liksom närma mig eller ta emot en heligande? Ande? Men alltså, Jesus säger ju att, att om någon... Alltså vi människor, vi ger ju varandra goda gåvor. Mm. Vi ger inte dåliga gåvor. På samma sätt så, säger ju, så ger Gud goda gåvor och om någon ber honom om den helige Ande så kommer han inte hålla det tillbaka utan han kommer ja. ge honom den helige Ande eller henne. Och, eh, så att jag menar, för det första är att be och önska mm. det. Men sen ser vi ju ett mönster i det Nya Testamentet hur handpåläggning ja ofta liksom är viktigt att mm. det är någon som är som döpt den helige Ande ja. eller fylld med den heliga Ande, man nu ut, uttrycker som lägger händerna på B mm. för den och hjälper den att komma igenom som man sa förr. Mm. Så att säga. Men sen, sen tror jag liksom, jag tror vi ska liksom lägga bort, jag tr, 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 det finns också många som har kämpat mycket mm. Men liksom få det här då som man tänker genombrottet med den helige Ande. Jag tror inte att det är så svårt som vi ibland vill göra det till. Okay, Nej. Jag tror att Gud, han, han, han är väldigt mycket villigare att ja. tala och fylla oss och mm. döpa oss i den helige Ande än vad vi är och ta emot ja. det. Och, och, um, så Jag tror att bara liksom öppna sig för att börja lita ja. på att det kanske faktiskt är Gud som talar till mig, att mm. det är Gud som talar genom mig och använder mig. Tror jag är liksom också. Att vi behöver förändra ja. vårt sätt att tänka mm. kring den heliga Ande som någonting som man förtjänar mm, genom precis. att man är duktig eller liksom äh, kämpar eller vad det nu är. Liksom. Han kommer som en gåva för att Gud mm. älskar oss. Mm. Utan Absolut. att tveka. Mm. Wow. Du ska få predika alldeles snart. Tack. Kort tema på den predikan. Jag kommer pr prata om biblisk konfliktlösning för svenskar. Bra. Ja. Den, du. <laughs> ni, då är vi snart tillbaka. Vi ska få höra på Joel. Tack så mycket för nu. Tack Var tillbaka snart. Hej på er. Jag heter Joel, eh, som ni hörde för en stund sen. Jag är väldigt glad att vara här och få dela med er. Jag ska dela om ett ämne som jag själv har fått upptäcka den hårda vägen. Och det handlar om biblisk konfliktlösning och så har jag lagt till undertiteln För svenskar. För Jag tror att många gånger så, så har vi svårt med det här med att lösa konflikter med försoning och vi är inte så vana med det. Men, men Bibeln talar mycket om försoning. Och jag skulle vilja berätta för dig om min vän Serkan som blev frälst för ett antal år sedan nu. Och Jag kommer ihåg att jag var på ett bröllop tillsammans med honom. Och Serkan han är från ett land i Mellanöstern. Och, um, det var ett stort bröllop. Det var 700 pers där. Och, uh, Serkan hamnar mitt i en konflikt mellan olika släktingar som, som inte går liksom, ihop så här. Och han... Hans mamma och mormor kommer och säger, Joel, du får ta särkan härifrån för att snart hamnar han liksom med, med knytnävsslag liksom i bråk med någon. Så vi tar en promenad och vi tar ett samtal om andens frukter, kärlek, glädje, frid och tålamod och vänlighet och så vidare. Och så går det ett år eller två och liksom Serkan han, han fortsätter på sin lärjungaresa och, och Gud verkar i hans liv. Och Sen en dag så kommer han till mig och så säger han. Joel, eh, jag skulle vilja åka upp och träffa en av dem jag hamnar i konflikt med. Skulle du kunna köra så att jag kan åka upp och be om förlåtelse? Så att eh, vi lånar en bil och vi sätter oss i bilen och åker två timmar för att Serkan ska kunna be om förlåtelse och försonas med den här som han har äh, varit i konflikt med, äh, som han har betett sig illa emot. Och Jag vet att, att äh, vi berättar detta sen för, för några kristna i hemgruppen som hade varit kristna i så många år. Och vi pratade om, jag, jag sa att det är ett sånt exempel som Särkan är, att han, han vill försonas och det här, det här är så fantastiskt. Och jag vet att det, det bara hände någonting. man bara kände liksom hur hur det fanns bitterhet i hjärtan som bara kom till ytan. Och jag förstod att i deras fall så kanske försoning inte var en möjlighet. Men det bara visade också på att det fanns någonting där i hjärtat som, som inte Gud hade fått röra vid. Det, det faderns kärlek, det Guds kärlek inte hade fått beröra. Och det förlåtelsen inte hade fått, fått rena och läka fullt ut. Och jag, var själv för en del år sedan så, så var jag i en situation eh, som blev väldigt jobbig. Jag hamnade i konflikt med en vän och en kollega. Och, eh, vi, vi gick skilda vägar och, eh, och jag bara var så här att jag kände, jag var så sårad att om jag är kvar så kommer jag bara, det kommer bara spruta ut i munnen på mig. Jag kan inte hålla tyst. Jag vet inte om du har varit i en sån situation någon gång, men där var jag. Och jag upptäckte att jag kanske inte hade lärt mig det här med hur man hanterar konflikter på ett bra sätt, hur man hanterar det på ett sunt och bibliskt sätt. Och sen ett par år efter det så stötte jag på en fantastisk undervisning som handlade om hur hur man löser konflikter på ett bibliskt sätt, så som Jesus undervisar oss. Och Det här var väldigt nyttigt för mig. Och den här konflikten som var... Idag är vi goda vänner. men har vi inga problem att prata. Det är liksom no hard feelings. Vi har liksom gått igenom detta, vi har försonats och så vidare. Men det fanns en tid då jag helst av allt bara ville fly. Jag bara ville fly, jag ville liksom säga, ja men jag förlåter den här personen, men jag vill inte ha någon kontakt. Jag liksom, jag, jag försvinner, ni kommer aldrig se mig igen. Och, och, och jag flydde till en del men, men, men det var en, en, en vän som bara satte sig ner med mig och så sa han, Joel, nu är det dags, nu är det liksom det är nu du ska dö. Liksom, om du nu ska dö, så dö snyggt. Dö på ett snyggt sätt. Och liksom, Välj att, att gå, inte ta den enkla vägen. Välj att inte fly. Utan välj att liksom, ha ett ben kvar. Välj att arbeta igenom de här relationerna, arbeta igenom den här konflikten. Och bara inte låta det här vara ett misslyckande som jag flyr ifrån och som blir ett sår som kommer påverka mig resten av livet, som kommer påverka de här relationerna och det djävulen har fått sått in nånting, han har fått sått splittring. Eh, och jag bara kände, Nej, men det är helt rätt, jag ska göra detta och jag... Eh, hade vänner liksom som, som fick stötta mig i detta, men det var en tuff och svår resa. Och vet du vad? Försoning är ofta tufft. Det är liksom som en cancerbehandling kan det vara. Alltså, eh, Kemoterapin, liksom, okej okay, den hjälper, men den smärtar också. Och så är det med försoning. Många gånger så måste vi lära oss den hårda vägen hur försoning går till. Och Det, det lättaste vi kan göra är många gånger att fly. Men om vi väljer att istället ta i konflikten, istället för bara hantera den utan vi tar tag i och vi löser konflikten. Så kan Gud få göra någonting? Ja, det här är någonting som, som kan göra ont. Men slutresultatet är så gott. Det Gud får upprätta någonting som brustits, men han får också upprätta dig och ditt hjärta. Det är ju så här att vi pratar ju ofta om förlåtelse i kyrkan, att Gud vill förlåta våra synder och att vi behöver be Gud om förlåtelse. Men det är också så att vi behöver förlåta varandra och be varandra om förlåtelse. Och Jesus kopplar det här så tydligt med att om vi förlåter andra eller inte så påverkar det vår Gudsrelation. Vi ser ju det i Fader vår. att... Det här med att förlåta är med er som är en av de viktiga huvudingredienserna i hur en kristens bön och böneliv ska se ut. Därför kan vi inte skilja liksom, förlåtelse av andra människor eller att, eller att be om förlåtelse ifrån vår Gudsrelation. För det påverkar vår Gudsrelation. Vi kommer inte ifrån det. Men allt för många gånger så, så säger vi att vi förlåter och så gör vi det inte. Jag vet inte om du har hört ”Jag har förlåtit men jag vill inte ha någonting med dig att göra”. Du kanske har sagt det själv. Ja men jag har förlåtit men... Liksom, jag, jag, jag kan inte vara med den där personen.” och det, alltså, Jag säger inte att det inte finns tillfälle Framförallt om det finns misshandel eller om det finns, ja, den typen av saker där vi faktiskt behöver dra oss undan och dra väldigt tydliga gränser mot den som har sårat oss och betett sig illa. Men vet du vad? Bibelns röda tråd är inte att Jesus kom för att förlåta oss. Den är att Jesus kom för att försona oss med Gud och för att försona oss med varandra. Så därför så nöjer sig Jesus inte med förlåtelse. Det är inte hans mål. Hans mål är så mycket större. Han vill se försoning. Han vill se upprättelse i relationer. Jesus vill se upprättelse i familjerelationer. Jesus vill se upprättelse i församlingsrelationer. Och vet du vad? Bibeln säger så många gånger... Sträva efter frid. Sök efter frid med alla. Jesus prisar de lyckliga som skapar fred. Och Paulus säger, håll fred med alla människor så långt det är möjligt och beror på er. Ska vi följa Jesu undervisning så spelar det ingen roll vilken av rollerna du har i en konflikt. Om du är den som har sårat och syndat och betett sig illa eller om du är den som har blivit sårad eller syndad emot så i Jesu undervisning ska båda parter söka förlåtelse och försoning. Sen finns det ju också... Vi kan ju också ha andra roller i en konflikt. Vi kan ju ha biroller, så att säga. Om det finns huvudroller. Den som sårar och den som blir sårad. Eller, ja, det kan ju vara att, man, att det går åt båda håll. Men så har vi också biroller. Och Det kan ju vara att man får reda på någonting som hänt och det shit like, det är så intressant att få reda på skvaller. Det kan vara jättespännande. Eller man kan ha en roll som vittne i en konflikt. Inte som domare, inte som åklagare utan som vittne kan man faktiskt få med när konflikter ska lösas. Så jag tycker att um, jag tror att det här är så viktigt. Du vet, teologi är inte bara teori. Tron på Jesus är inte bara teori. Det är också praktik. Och det är så viktigt att vi går bortom teorier om förlåtelse till att lära oss att förlåta och säga förlåt. Och du kanske sitter där nu och du behöver träna på din make eller maka genom att säga förlåt mig. Eller att kunna säga jag förlåter dig. Du vet konflikter är inte farliga i sig. Vi är ju olika individer, vi är olika personer. och vi skapar det på olika sätt, vi har olika erfarenhet, vi har olika åsikter och tankar. Och, och ibland så skaver vi ihop med varandra och det behöver inte vara farligt. Det, det bara betyder att två människor möts. Och ibland kan det faktiskt vara nödvändigt att ta en konflikt. Men hur vi löser konflikter är också så viktigt. Det är så viktigt att vi kommer in med ett mjukt hjärta. Det är så viktigt att vi kommer in med ett hjärta som är, som är villigt att lära. som... Som är villigt att, att försöka förstå hur den andra har det. Hur den andra tänker, varför den blir sårad. Eh, varför den sa så. Och ge varandra lite benefit of the doubt som man säger på engelska. Att, att faktiskt kanske för, till och med försöka tolka gott det som den andra har gjort. Och, och försöka förstå att ja, den kanske inte menade så illa som jag uppfattade det. Jag har med mig en ballong. Um. Ballonger, ni vet, man får blåsa lite. Många gånger så är det med våra sår som en ballong. Att om vi inte låter luften pysa ut så blir de bara större och större tills de spricker. Och Så kan det vara med konflikter, så kan det vara med våra sår. Eh, att om vi inte är uppmärksamma på att vi har blivit sårade att vi inte är uppmärksamma på, på den här inre smärtan så blir det så här. Ballongen växer. Och den växer lite till. Vet du vad som händer när ballongen blir full? Så Antingen så kommer den börja pysa och du låter tungan börja snacka illa, börja skvallra, tala ner den andra. Som Jakob säger, att, att tungan är som en, som en eld som kan sätta skogen i brand. Och helt plötsligt så har dina sår gjort att en skogsbrand har startat i din familj, i den här relationen, i den här församlingen. Därför att du, på grund av såren som du inte tog ett tag med, så börjar du att pysa. Eller så är du duktig på att hålla tyst. Jag ska inte spränga den, men till sist så sprängs ballongen. Därför att du har hållit inne det utan att ta tag i såren som du har på insidan. Det är så viktigt att vi löser våra konflikter. Det är så viktigt att vi tar tag i våra sår. Det står att vi skyndsamt ska gå till motparten. Vi ska skyndsamt söka upp den som har någonting emot oss. Det står inte om tre år. Det står inte liksom en dag när jag mår bättre. Utan skyndsamt. Och jag tror Jesus vill lära oss. Han vill lära oss var och en att hantera konflikter. Han vill lära oss att, att förlåta. Han vill lära oss att söka försoning. Att inte ge upp utan att låta verkligen eh, försoning vara ett mål. I våra relationer där konflikter sker. Och Ibland så, så kommer det inte kunna gå att försonas och, och, och relationerna kanske inte ser likadana ut efter en försoning. De kanske till och med ser bättre ut eller de ser annorlunda ut men, men den här försoningen är ändå någonting som Jesus söker efter. Och här tänker jag att vi som har biroller i en konflikt, vi kan få vara som en brandgata. Jag vet, jag var uppe i, i Södermalm så var jag uppe med Katarinakyrkan och området runt kring där för ett par år sedan. Och det var en känd brand, Katarinabranden på 1700-talet tror jag att det var, jag, eller kan vara senare, jag har inte det i huvudet nu. Um, och de här trähusen, de de stod ju så tätt tillsammans och det var liksom, du vet, eh, träd brinner ju väldigt lätt. Och eh, du vet, när en brand väl tar sig så sprider den sig så lätt. Men om man har en brandgata, om man har ett utrymme där det inte finns något brandfarligt material, där det inte finns någonting som sprider branden, som sprider konflikten, som sprider skvallret så tar det ju slut. Jag tror att Gud, han vill bara att du ska få vara en sån brandgata. Att du ska få vara en sån som, hos dig tar skvallret slut. Hos dig, liksom, du sprider inte konflikten vidare. Utan du är någon som skapar fred istället för att sprida konflikter. När man pratar om den förlorade så, eller de förlorade fåren så i Matteus 18 så har vi berättelsen om det förlorade fåret och Jesus lämnar. Um, här står det till och med, det återfunna fåret. Så här, så här står det i Folkbibeln 98. Vad tror ni? Om någon har hundra får och ett av dem kommer bort Lämnar han då inte de 99 i bergen och går ut och letar efter det som gått vilse? Om och om han finner det, amen, säger jag er, han glädjer sig mer över det fåret än över de 99 som inte har gått vilse. Så är det inte heller i er himmelske faders vilja att någon enda av dessa små ska gå förlorad. När man läser det här i sitt sammanhang... har ju så lätt ibland att, att vi bara tar den här lilla versen eller den här, liksom, berättelsen och så klipper vi ut det. Men det står ju emellan andra saker som Jesus har sagt och som, som hände. Och, vi, och när man läser eh, Matteus 17 och så, så börjar man läsa Matteus 18 så ser vi att här adresserar Jesus en konflikt. Det finns en konflikt i, i lärjungagruppen. Det finns en konflikt om vem som är störst. Det finns en konflikt om hur många gånger, ska jag, säger Petrus, ska jag behöva förlåta någon? Liksom? Är det sju gånger sjuttio? Sju. Så att, det finns en underliggande konflikt. och, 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 och Vi har ju också här värsan om att skära bort det, den kroppsdel som förleder oss till synd. Det här är inte en enda stället i Bibeln som, som den här liknelsen används. Den används ju också på ett individuellt plan. Den här handlar det faktiskt då, I församlingsplanet så handlar det om att den som förleder till synd den som förleder en av dessa mina små, kan behöva skäras bort. Men Jesus nöjer sig inte med detta, utan han, man ser hans hjärta att den som genom konflikten, vare sig det är den som har sårat eller den som sårar som har gått vilse. Vet du vad? Det förlorade fåret, det är du och jag när vi har blivit sårade och drar oss undan. Vi drar oss undan gemenskapen. Vi börjar gå en annan väg på grund av våra sår. Det är det förlorade fåret. Och Jesus, han säger att... Herden söker upp det här fåret som på grund av förförelserna, som på grund av konflikterna har gått vilse. Jesus, han söker alltid efter det förlorade svåret. Och så berättar Jesus om att om någon har syndat mot dig, så gå och ställ dem till svars öga mot öga. Och om man lyssnar på dig så har du vunnit din broder. Alltså du har funnit det som var förlorat. Du har vunnit tillbaka det som du hade förlorat. Om inte det hjälper, så hämta två eller tre vittnen så att de får vara vittnen, och som jag sagt inte domare, inte advokater utan vittnen för att reda ut konflikten. Om inte det hjälper så behöver man ta det inför församlingen. och får man involvera församlingsledningen. Men målet i allting detta är försoning och upprättelse. Det är att det som har gått sönder ska bli helt. Det är att det som har förlorat ska bli återfunnet. Det är så uppenbart att detta är Jesu hjärta. Och ibland så bara tappar vi bort det. Därför att vi, vi låter såren bara för att skymma vår, vår syn för vad Gud verkligen vill. Jag tror Det sista som står där är att om inte ens det hjälper ska man behandla dem som en hedning eller en tullindrivare. <hör> Hur behandlar du hedningar? Om någon inte är troende, om grannen inte är troende, är otrevlig då? Liksom, är det kulsprutan som gäller så fort ni ses på stan? Nej. Det är bara ett uttryck för att Okej, okay, du kan inte ha en nära relation, men du beter dig ändå hövligt precis som du skulle göra med en hedning som du inte kan dela ditt hjärta med. Så att Jag vill bara uppmuntra dig att låta Guds hjärta för försoning, för upprättelse få vägleda dig i dina relationer. Och jag vill bara be för dig som eh, du, har i, du har varit i en konflikt, du, du har sår på grund av detta och du vill dra dig undan eller på annat sätt, du kanske bara inte kan hålla tyst utan du bara låter munnen gå och, och så vidare. Jesus, han vill hela det som är brutet och bara ge det här nu till dig Jesus, vi vill bara ge de här relationerna. Jag vill bara välsigna var och en Herre som, som går igenom brutna relationer, som går igenom en konflikt just nu Fader. Eller som har gått igenom en konflikt som behöver upprättas Fader. Så ber jag att, att du ska få verka i hjärtat hos var och en Herre. Jag ber att många försonade relationer ska komma ut från den här kvällen Fader. Många sår ska få läkas i Jesu namn, Herre. Jag tackar dig för att du hjälper var och en att gå ödmjukhetens väg, att gå förlåtelsens och kärlekens väg. Och att inte dra sig undan från sin syster och bror eller sin make eller familjemedlem eller vem det nu än är, Fader. Så ber vi dig, Herre, om läkedom och helande i dessa relationer, Fader. Tack, Herre Tack, hörni! Um, bless you! Välsigna er!